Holm. Theo Bergvall. Låg boll in och det är nära. För där är Marjan Kostić. Bergvall. Blir neddriven av Milovanovic. Det kan gå fort i fotboll, Rami. Så är det. De har ju utsikten hemma nästa omgång. BP som får in en reducering. Det tog 91. In en hel del mål. Har ju varit offensivglatt hela året. Men släppte in en hel del under första halvan av säsongen. Men de har bättrat sig lite mot slutet här. Fått till defensiv. Gård. Boll mot Theo Bergvall som får den här chansen! Och då är det utjämnat! Abrahamsson. Många har siktat på i straffområdet nu igen! Oh, det där är en ny bra nickchans som han får. Kommer mera här. I AFCs trupp så kanske ni noterat att Felix Michel är, ja, fick väldigt ont här alltså, att han har fått mycket stryk. Den kreativa spelaren i Eskilstuna. Men nu går undan åt andra hållet och Wilmer Odefalk är den som sätter fart. Han har med sig Hellqvist. Kostić också med. Ja, han förivrar sig här. Krusnell. Holm. Och så Bergvall, han gör det där lysande bra. Betänk att den... Ja, här vinkar den här andra halvleken, inga byten. I paus, åh fint spelat här. Kortpassningsspelet och nu åker han väl på ett gult kort. BP-försvaret. Fin boll upp mot Gustav Sandberg Magnusson. Bergvall får den. Får med sig den där bollen. Kan bli en farlighet här. Det är en fin... ...som man fostrar väldigt många spelare som blir... ...som blir riktigt, riktigt bra. Från den organisationen. Kommer inte undan bollen riktigt. Norrby och vi har straff för Bromma på. Lidsholm. Ut i Bergvall. Tillbaka till Lidsholm. Så det är inte långt ifrån.